Välkomna till On the Hook. Idag så ska jag och min gode vän bakom kameran där, Linus, ut och vertikalfiska röding. Det är extra kul för Linus, för han har inte fått någon röding än och han ska få sin första idag har jag tänkt. Det är ett speedat fiske, snabb invevning, hårda hugg och idag kommer vi använda oss av en speciell live-teknik också som heter Panoptics. Där man ser hur fiskar simmar och rör sig. Så häng med så får ni förhoppningsvis uppleva något som ni inte har sett förut. Kör vi! Ja, nu är vi framme på första stoppet. Så vi sänker ner givarna här för att se om rödingen är hemma. Och den här tiden på året, sommarhalvåret, så grupperar sig rödingarna mer och mer tillsammans och gärna nära botten. De gillar ju kallt vatten och håller sig under språngskiktet. Så det är mycket enklare att hitta dem nu på sommaren kontra på vintern då de är i hela vattenmassan. Så nu ska vi dra igång elektroniken så får vi se. Eller vad säger Linus, är taggad? Yes! Hittar vi röding här direkt. Ser man det på Panopticsen. En här, en där, en där. Ja, till och med 4-5 stycken. Så sugen. Det här ser ju onekligen bra ut. Första släppet här har en hel del rödingar under båten. Ser man här hur pirken kommer ner och även där. Så väntar vi på att få en reaktion här nu då, så att de stiger mot betet. Gick jag förbi dem, så kör vi några snabba ryck här får vi se. Nada. Vi provar igen. Det är bara att fortsätta så här. Försöka få dem eller locka dem till hugg genom att köra lite småryck och snabba monotona invevningar. Man vevar inte ifrån en röding helt enkelt. Det är bara att köra. Nu söker vi lite efter fisk. Första spotten hade en del fisk men de var inte så sugna på våra beten. Och ofta så grupperar de sig i 3, 4, 5, 6 så att man vill helst leta efter ett lite större stim. Stanna på en ströfisk så där kan vara lite svårt ibland. Oftast när man kommer ner med pirken eller jigg så är rödingen borta. Så att vi letar upp lite fler fisk mängdmässigt sett. Vad nice! Nice Linus! Det är så de ska tas. Det är en gädda nu då. Det är en gädda. Fan. Det är en gädda. Nej! Vad fan? Vad fan händer? Jag tror man har fått... Jag tänkte så är det en gädda. Ja. Alltså. Ja, jag trodde jag fick en röding äntligen här, men... Är man gäddfiskare så är man. Så är det ju. Så... Det är inte så vanligt det här, va, Mattias? Få gädda här ute. Det var ganska fin gädda ändå. Absolut. Nästan 90 kanske. Oj, Hur går det egentligen? Jag skulle säga att det går precis så som vi förtjänar. Åt skogen. Nej, det är tufft alltså. Det är väldigt, väldigt strömt i vattnet och då brukar det vara fiskfattigt. Och det är svårt att få kontakt med sitt bete och jag försöker skylla på mycket nu. Men det är tufft alltså. Ja, dag 1 var inte så het som vi hoppades på. Det var väldigt strömt ute, det blåste mycket och fiskarna stod väldigt utspridda. Nu är vi inne på dag 2. Det känns bättre idag faktiskt. Det är lugnare på vattnet, det är inte lika strömt. Så förhållandena är bättre, men ja, fiska, vi får se. Vi är ute och krigar i alla fall. Ja, när man fiskar röding så kör man ju ofta med jiggar och pirkar och skedar som väger någonstans mellan 25 och 45-50 gram. Gärna strömlinjeformade så de kommer ner fort.
ner till där fisken står. Och rödingen är oftast koncentrerad runt botten och några meter ovanför botten. Och när man väl är nere på botten, då kan man ha lite olika tekniker, men den här brukar jag köra. Man pirkar lite upp så här, fram och tillbaka, upp och ner, för att få lite uppmärksamhet ifrån rödingen. Och när man väl har gjort det några gånger, då kan man börja veva. Och så vevar man ganska fort. Ett monotont, jämnt tempo och aldrig slav på tempot egentligen. För då tappar rödingen intresse direkt. Så ett jämnt tempo, så här upp och ner, upp och ner. Och till slut så sitter det där en röding, förhoppningsvis. Rödingfiske är ju fantastiskt alltså. Man tokvevar upp betet och så tvärnit bara. Vätterns torpeder. Den är ganska fin den här, tror jag. Helt klart godkänd. Ja, det här är en bättre fisk. Härligt att man kan få mjölksyra utav fiskar i svenska vatten. Oj. En fin fisk, den kan nog vara runt 3 kilo kanske. Ja, det är en fin fisk. Oj. Här har vi en vätternröding som gillar en toby. Fantastisk fisk. Ja, när man har krokat av rödingen så här vid vattenytan så är det bra att ge dem en liten skjuts ner i vattnet så att de får syre i gällarna. Så sticker de direkt som torpeder bara. Rakt ner i djupet. Gött! Och efter min. Där är du utfall, så du det? Ja. Vi ser ju 5-6 fiskar där nere som En som efter min. kommer efter, så viker de av och så släpper man ner igen och så simmar de efter. Och så nu kommer den efter min här. Nu då! Där. Nej, jag tappar den! Ja, mitt första hugg i alla fall. Ja. Fan. Jag skulle bara veva upp, vi skulle åka ju. Ja. Så jag bara veva. Nu vevar du lite snabbare, det kanske så du ska veva. Ja, kanske. Ja. I've said it before and I'll say it again. Det ser lovande ut. Där, nu. Sätt på kameran. Yes! Äntligen! Alltså jag har missat. Nej! Den släppte. Aj! Alltså den där var ju... Den satt ju. Jag är fan sämst. Nu byter jag krokarna. Där! Nej, slå till mig. Nu ger jag upp snart. Kan man sätta en 3-krok till på vetet? Där fram? Det går nog. Prova. Alltså det är helt... Jag bytte till ny krok. Första hugget jag får missa. Jag trodde att det berodde på kroken och. Det är lite kul. Ja, det är bara att jag är kass helt enkelt. Ja. Han krokar den utan problem. Det var lite pulver i mina armar, va? Rutinerad som han är. Nej, Linus har ju missat x antal. Nu och jag har ju suttit och vilat i 2 timmar, så släppte jag det här. På första släppet så small det på en direkt och jag... Ja, ja, nej, det var en liten fisk. Men de är alltid välkomna de också. De är ju fantastiskt fina. Alltså jag har tappat säkert 8 fiskar i rad. Och nu har jag den igen. Det är hur mycket fisk som helst där. Och den här ska jag inte tappa. Första röding. Där kommer den. Det är en stor. Jäklar! Den är fin. Vi ska få upp den här nu då.
Lugn. Den är fin. Yes! Ja, yes. Kul, grattis! Yes. Det var ju kul att han fick en fisk, Linus. Han har haft det ganska tufft idag och... Ja. Ja, efter 7-8 hugg och jag har nästan slängt spöt i vattnet så huggde äntligen min första röding menar jag. Och det var riktigt fin. Jäklar. Så där ser den ut. Fan vilken snygg fisk. Vad säger Mattias? Ja, det är välförtjänt, Linus. Bra krigat. Och jävla fight också. Till vertikalfiske efter röding så kan man använda sig av jiggar, pirkar, men även skeddrag. Vi använder oss utav långsmala skedar, 25-40 gram. I det här fallet så är det en Toby, en klassiker. Vi använder oss även utav koster som är väldigt strömlinjeformat, sjunker ner fort i fisken. Och det går även att använda jiggar. I det här fallet så är det en 40 gram skalle och en svartsonker McPray. Och man väljer att placera kroken så långt bak som det bara går emot padden för att få bästa krokningsförmåga. Vi använder oss av ett spö. Ett Spike Pro är det här. Och det är klassat upp till 70 gram. Man vill gärna ha lite ryggrad i spöna för att kunna kroka dem och få upp fisken så fort som möjligt till ytan. Och en höghastighetsrulle, i det här fallet en Revo Rocket som tar in 105 cm per vevtag. Har man det här så är man kittad för en dag på Vättern och fiska röding vertikalt. Ja, här kommer en liten guide på hur man gör röding mot hugg. Och det här är framförallt då till min kompadre här, Linus Frölich. Kolla upp honom om ni inte vet vem han är. Var det bra mothugg eller? Det var mothugget från sydligare breddgrader. Oj, det här är en bra fisk. Oj. Den kan ju faktiskt hända att de är felkrokade ibland. Absolut, men är det inte det? Så är det en ganska bra fisk där. Jo, det är den kanske. Den var inte ens... Herregud, vilken krigare eller? Den var stark. Fan vad nice. Precis när vi funderade på att byta plats. Den tar ju linor den här ju. Och det gjorde i och för sig din lilla också. Det är inte högt. Vad nice. Jag tror inte den är så stor. På Toby igen. Där kommer den. Yes. Kul. Du fick av den effektivt där också. Men känns det bra eller? Ja, det känns jättebra. Hoppas att den är rättkrokad. Vilken firre. Känns som den verkligen kommer igång här på kvällen. Ja. Frågan om den är rättkrokad alltså. Tyvärr så kan det vara så ibland att de... han bara drar alltså. Vad är det för spör du har? Jag kör med ett Spike Pro. Och det är klassat upp till 70 gram. Och det får jobba bra nu. Ja.
Va? Ser du fisken? Det gör jag inte. Men jag ser att spöet jobbar bra. Och jag, mitt hjärta jobbar bra. Nu ser man något. Oj, det är en fin fisk. Oj, oj, oj. En jättefin fisk. Ska jag hjälpa hova? Ja, tack. En skitfin fisk. En skitfin röd. Nej. Nu kommer den här. En jättefin röd. Snyggt! Vi har kört med lite olika beten idag. Men den klassiska Tobin har varit det betet som har levererat flest. Och bevisligen störst. Vad hände? Ja, Fick dagens största då? ja, det var det. Vi vägde den inte, vi behövde gå tillbaka. Men Typ 4 kilo. ja, skulle säga drygt 4 kilo faktiskt. Han var väldigt tjock. Tjock som Och fina färger och en riktig kamp bjöd hon på. jävla drömkväll. Ja, det är fantastiskt alltså. Boom! Grymt! Ja, tack för idag Mattias. Tack själv Linus. Vilken jäkla dag. 2 dagar till och med. 2 dagar, just Ja. det. En började lite lite- sämre. Började lite trevande, Ja. dåligt väder. En gädda var den du fick första dagen. Ja, och det var inte alls så mycket fisk som man hoppas på. Ja. Det var mycket strömmar och sådär och då brukar de vara som bortblåsta här på Vättern. Men dag 2 var ju desto bättre. Mycket bättre. Ja, i alla fall runt lunch där, då mojnade det rejält och då kunde man fiska lite mer som man vill. Ja. Liksom. Och fiskarna stod där de brukar stå. Där Liksom. de ska stå. Där de ska stå. Ja. Och de högg också till slut. Ja, det var grymt roligt fiske i sista 5-6 timmar var ju jäkla coolt. Många missade. Ja. Jag fick min första. Där fick du. Stort Och grattis. flera till så Ja, det var grymt. jag är nöjd. Och jag tycker också att det är kul att ett klassiskt drag som Toby som har funnits sedan kriget typ fortfarande levererar fin fisk. Ja. Ett optimalt bete till röding vertikal faktiskt. Toby 40 gram. Ja, 40 gram ja. Lite olika färger. Det ska ni köra. Ja, Gött. ja Tack för att du tittade. tack. Ses Ha det nästa bra. gång. Hej.